Bing Image Creator är ett verktyg som använder artificiell intelligens för att skapa bilder från text. Det ger dig helt unika bilder som du kan använda till exempel i sociala medier för presentationer, marknadsföring etc. Och till skillnad från många andra verktyg som finns så är Bing både enkelt och framförallt gratis att använda. Och AI-motorn som genererar bilderna är minst lika kraftfull. Till exempel alla bilder som du ser här bakom mig just nu är alla bilder som jag har skapat med hjälp av Bing. Så vill du lära dig hur du enkelt och gratis kan skapa AI-bilder från text så är det här filmen för dig. För att kunna använda Bing Image Creator så behöver du logga in på ditt Microsoft-konto. Har du inte ett sådant konto så är det gratis att skaffa. Och förutom att du med det får tillgång till Bing Image Creator så får du också tillgång till alla Office 365 online-applikationer. Alltså Excel, PowerPoint, Word med mera. Och dessutom en massa lagringsutrymme i OneDrive. Jag ger en länk till det i filmens beskrivning. Du hittar Bing Image Creator antingen direkt via adressen bing.com/create eller så via Bings vanliga sökmotor, alltså bing.com. Där kan du klicka på Images och sen till höger där finns det en liten knapp som heter Image Creator. Så klickar du på den. Och då är vi inne i Bing Image Creator. Här har du ett område bland annat där du kan skriva in en prompt, alltså en instruktion till vad du vill ha. Bild. Du har ett antal olika idéer här och hovrar man över dem så ser man också vilka promptar som har använts till de bilderna. Ni ser att alla promptar här är på engelska, men det är också en skillnad och en fördel med Bing, det är att det funkar väldigt bra att skriva på svenska. I och med att den drivs av samma motor som ChatGPT och så klarar den svenska väldigt bra. För det mesta, ibland så kan man behöva skriva på engelska när det finns ord som betyder en annan sak på engelska. Rullar man längre ner också så har du sådana här Frequently Asked Questions som det är någonting du undrar över. Till höger om den här promptrutan så har du också en liten blixt i en gul cirkel. Det är något som kallas för Boost. Och du får 25 boost direkt du startar Microsoft Bing. Och en boost gör att det går lite snabbare att skapa en bild. De där 25 boosten fylls på varje vecka och använder du Bing sökmotor och sådär så fylls det på mer. Ni ser att jag har 45 till exempel och jag har gjort balans massa bilder de senaste timmarna för att förbereda den här filmen. Så där, men i och med att jag också söker på Bing och så, information om det i FAQ. Okej, hur skapar man då en bild? Ja, man skriver bara vilken bild man vill ha här i rutan. Om jag till exempel skriver en astronaut, alltså det här är ju en prompt som det kallas för och det finns en hel vetenskap hur man skriver prompten, men det behöver inte vara så komplicerat. Men om jag skriver en astronaut till exempel så kan jag sedan klicka på create och så skapas en bild på en astronaut. Vi kan se vad som händer. Här ser vi att det dyker upp bilder på en astronaut. Det är inte alltid en astronaut utan det andra personer inblandade. Lite märkligt. Är man inte nöjd med den här bilden så kan man klicka på create så skapas en ny uppsättning. Jag är inte helt nöjd med det här än. Och ett sätt är naturligtvis att få den bild man vill ha. Det är att man förtydligar prompten. Så om jag till exempel istället för bara skriver en astronaut skriver en ensam astronaut. Så kanske det blir lite tydligare. Då kan vi se hur det ser ut. Så där, nu börjar det likna lite mer. Här ser vi lite olika varianter. En del bättre än andra, men och sen om man klickar på en av bilderna så förstoras den upp. Det här är en ensam astronaut. Ser ju ganska bra ut, men jag kan stänga den där och sen kan jag jämföra den med den där. Helt okej bilder. När det gäller att skriva sådana här promptar så kan man ju som ett råd ge att ju mer detaljerad du är och desto mer exakt du är i din beskrivning av vilken bild du vill ha, desto mer kommer bilden att bli en sån bild du vill ha. Samtidigt som du inte är så exakt utan skriver en väldigt enkel prompt så ger du istället utrymme för den artificiella intelligensen att själv föreslå en modell. Och en mall att utgå från när man skriver en sån här prompt. Det kan vara en sån här mall där man tänker på substans.
substantivet. Vad är det vi vill ha? Jag är en astronaut. Sen kan för att förtydliga det så inleder vi med ett adjektiv. Alltså typ en ensam astronaut. Och sen någon typ av verb eller aktivitet som beskriver vad den här astronauten gör för att få ännu tydlighet. Och till det kan vi också lägga till en stil. Så om vi till exempel, förutom att det är en ensam astronaut, också skulle lägga till någonting vad den här astronauten gör. Så säg att vi lägger till ett extremt. Vi säger att den här surfar på månen med jorden i bakgrunden. En ensam astronaut som surfar på månen med jorden i bakgrunden. Då ska vi se vad vi kan få fram. Och här får vi fram lite olika exempel. Och vi kan då klicka för att förstora och se. Är det någon bild som vi tycker är bättre än någon annan? Och är vi som sagt inte nöjda så kan vi klicka på Create igen. Så får vi ytterligare exempel. Och en annan sak som är bra med Bing här är att de tidigare bilderna du har genererat har du i den här panelen till höger med Recent. Så här kan du ju liksom gå tillbaka vilken av de här var bäst. Och säg till exempel att jag tycker att den här bilden är bäst. Okej, hur går jag sen vidare med den då? Innan jag gör det så tänkte jag visa en annan detalj också. För nu har vi bara beskrivit vilken bild vi vill ha. Vad är subjektet, adjektiv och verb? Och vi kan dessutom kan lägga till, det är någon typ av konstnärlig stil. Och egentligen är det oftast då som liksom den här extra knorren i bild. Om vi gör som så att jag lägger till en stil. Det kan vara en konstnärlig inriktning. Det kan vara, ja, i det här fallet, om jag lägger till graffiti art. Alltså jag vill att den här bilden ska vara ungefär som en graffitibild. Och vi kan se vad det är som händer om jag trycker på create. Inte helt nöjd kanske, jag trycker en gång till på create. Och då det här exempel på en sån bild. Men man kan göra väldigt mycket fler varianter. Här är till exempel en bild jag skapat på ett majestätiskt lejon som ryter. Om jag lägger till i den här prompten att jag vill ha det i form av tattoo art. Ja, då får jag den här bilden istället. Och då blir det ungefär som en tatuering skulle se ut. Eller i det här fallet är det en bild på en mäktig drake. Om jag då till prompten en mäktig drake lägger till att det är en mäktig drake som flyger i gotisk stil. Ja, då får jag den här bilden istället. Eller här har jag en bild på en nyfiken apa som klättrar. Om jag istället skulle vilja ha det här i en modernistisk stil. Tänk Pablo Picasso. Då kommer det se ut så här istället. Eller det här är en bild på en gullig isbjörn som leker. Om jag lägger till att det här ska vara en gullig isbjörn som leker som en serieteckning. Ja, då blir bilden så här istället. Så här kan man då leka och förändra bilderna. Med hjälp av alla de här stilarna så kan man få helt otroliga varianter. Jag har skrivit en bloggpost om hur man använder Bing Image Generator för att skapa AI-bilder. Jag länkar till den i filmens beskrivning. Och i den bloggposten så har jag bland annat listat eller en tabell på 50 olika konststilar som kan användas som inspiration. Jag har också många fler exempel på bilder och jag då använder de här konststilarna för att skapa nya bilder. Så kolla gärna den bloggposten, det finns som sagt en länk i filmens beskrivning. Okej, tillbaka till Bing Image Creator. Den sista bilden jag ska skapa är en färgglad födelsedagstårta med glittrande ljus som står på ett bord. Så skapar jag den, så ska jag visa sen hur man kan då arbeta vidare med bilden. Där har jag lite trevliga bilder. Om jag säger att det här är en bild som jag vill ha. Vad jag kan göra nu med den här bilden är att jag kan redigera. Förutom att jag kan spara ner den precis som den är så kan jag klicka på download här. Om jag högerklickar på bilden så kan jag välja redigera bild. Då kommer jag till ett enklare bildredigeringsprogram. Om jag till exempel vill ändra storleken på bilden så att jag vill göra lite sådär så jag kan dra i hörnen. Så jag vill bara se ljusen. Till exempel i den här bloggposten som jag nämnde tidigare i. Bilden som kommer först i bloggposten, den ska vara i en annan dimension och då använder jag det här. Men det finns också filter och massa andra saker, så det är relativt avancerat även det här. Jag stänger ner den. En annan riktigt häftig sak du kan göra också här när du, det är att du klickar på Customize. Och klickar du på Customize, då kommer det öppnas ett program som heter Microsoft Designer. Och här kan du då lägga in bilden du har skapat, eller andra bilder för den delen.
Säg till exempel den här födelsedagstårtan som vi hade. Och Microsoft Designer är också styrd utav AI. Så här kan jag säga att använd den här bilden och sen står det Describe the design you'd like to create. Så jag skriver en inbjudan till din födelsedagskalas. Där kan man göra mer. Och sen klickar jag på Generate och så tänker den här. Och så får jag massa förslag här på inbjudan till min, till exempel en bild som den här, om jag förstorar upp det. Kom och fira min födelsedag. Och är det en bild jag gillar så kan jag naturligtvis spara ner den eller klicka på Customize Design. Här kan jag ju göra massa justeringar, ändra bakgrunden och lägga till ny text och så vidare. Det här kan man göra så mycket av. Men Microsoft Designer, det kräver nästan sin egen film. Skriv en kommentar om ni vill att jag ska göra mer filmer om hur man använder det här. Det var en introduktion till hur man kan använda Bing Image Creator. Tyckte ni det var någonting som jag nytt av, klicka gärna tummen upp. Och vill ni se mer filmer om hur man kan använda artificiell intelligens för att underlätta tillvaro, glöm inte bort att prenumerera på min kanal, för jag kommer lägga ut fler sådana filmer. Det var det jag ville visa. Tack för att ni tittade.